allihopa, välkomna till en ny stallvlogg. Jag är nu på väg till lastbilen för att hämta den. Och idag så ska Hailey träna på Troja. Jag funderar på, vet du vad vi gör? Jag tar och lägger in, Hailey var ju och tävla. Och det gick ju inte, alltså resultatmässigt gick det inte jättebra. Hon blev utesluten i båda klasserna. Men jag vill ändå visa upp lagklassen för att visa hur hon kämpade. För att det var så här. Hon var jättenervös, Shaggy var jättenervös. Det var första gången de gjorde en sån här sak och det var väldigt högt. Men de kämpade banne mig på och kom till sista hindret. Jag vet att Hailey var så nöjd. Hon var så nöjd. Och jag kan tycka det kan vara värt att se det. Men vi ska tillbaka till Troja idag. Och träna. Så det får ni hänga med på i den här stallvloggen. Så det blir superkul. Och det är så varmt. Det är alltså 14 grader ute. Kommentera gärna nedan vad ni har för temperatur hemma. För att det gick från att vara typ 2 grader idag till att bli så varmt. Men let's show. Något som jag tycker är viktigt är att när man lämnar transporten så ska den alltid vara superstädad och fin. För att så här ser vår transport ut alltid efter att vi använder den. Den är fin när man tar den och fin när man lämnar ifrån sig den. Men nu ska vi lägga i lite spån. Och här har Hailey lagt träns och hjälm. Men jag lägger alltid lite. Hailey, Lilly, Reinhold, gå ner därifrån nu. Nu går du ner. Så, lite spån för att han har en tendens att alltid kissa och bajsa i transporten. Men idag får han faktiskt inget hönät för att vi ska åka så himla kort bit och... Han har redan käkat sitt middagshö, så han behöver liksom inte äta mer. Han får äta när han kommer hem sen. Så, lite spånigt. Kan han kissa mycket han vill. Så, nu är vi på väg. Shaggy är lite frustrerad för att han inte har något hörnet idag. Han blir lite sur då. Men han har kissat, precis som jag sa. Kissat. Hello. Träningsdags. Träningsdags, är du redo? Arena. Ah, är du laddad nu då? Ingång laddad. Kolla vad fin jacka du har också du. Tävlingsshaggy. Det är läskigt. You
just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are. Vad duktiga ni var idag! Wow! Superbra! Vi ska åka hem och kvällsfodra. Och vad ljus det är, klockan är 7:30. Jag trodde det var 4. Nej, 7:30. Det börjar. Ja, börjar skymma lite. Vi hade ju kunnat rida långt bort i skogen. Ja. Innan det blev mörkt. Snyggaste lastbilen också från Kings. Nej, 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 nej. Jag och tjejer går ut och galopperar på fältet nu bara. Varsågod, gå in. Åh, så duktigt. Emma! Oj, har du kissat? Men inte bajsat, bara kissat, Shaggy. Är du en liten kissar? Här, Ailey. Väldigt fint här bak, om du inte har haft något hö idag. Här, kom. Du kan komma in här och ta på dig. Du, du glider runt och kissar överallt här, Shaggy. Åh. Nu är du tvättar det här. Oj. Oj, ska vi sitta fast händer? Går du fast hand? Ja. Vänta, lätt ska jag bara. Då. Nu kan ni komma ut. Åh, så gott. Hemma. Du börjar komma in i det här nu, tror jag, Shaggy. Ja. Vad jag säger, du kan stanna här utanför boxen så ska vi ta och utan i boxen fast utanför. Ska vi spraya lite och så. Ordning och reda, pengar på fredag. Vad duktig du är. Nu är vi hemma. Men vet du vad, vi avslutar nu då. Vad säger vi då? Mamma, först imorgon är det ju hårshow fast ja. Ni ser den. Jag vet inte när den kommer upp, men och någon av hårstavdagarna. Ja, idag är det onsdag. Onsdag. Och då kommer ni kanske se den på onsdag, torsdag i så fall. Mm. Men idag så kommer jag ha PS, Premier och Queensland
och lite överallt. Jag kommer springa runt överallt. Och där ser man, där ser man. Eller hur? Där är jag. Ja, men vi ses i nästa vlogg. Alltså glöm inte att tumma upp, kommentera, prenumerera. Så missar ni ingenting, ha en jättefin dag.